Elva Fewton, årtfotosenåtta, gick det 460 000 barn i förskolan i Sverige. Så 460 000. Så 460 000. Den totala kostnaden per barn var cirka 100 000. Så per barn är cirka 100 000. Varför multiplicerar jag nu? Därför att om jag har ett barn, det är 100 000. Två barn, det är 200 000. Så jag kan bara multiplicera med två. Jag har ju fem barn, så jag har 500 000. Så 100 multiplicerar med 5 då. Så det är därför att man kan multiplicera det. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 nollor. Så har vi 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Och sen 46 multiplicerar med 1. Det är bara den. Så har vi 46. Miljarder heter det. Du kan skriva på det sättet. Eller 46 miljarder. Aha. Nej. Det ser inte bra ut. Miljarder. Så.